he's good at the back. Det var ju du som hade avsmycket från mig. Ja, vad fan, Bengt, jag är nära på Brino. Ja, och du sen säger att inte har mycket panik. Ja, men det beror på hur... Vad är det? Vad är det för mobilen? Alltså. Ja, men no shit. Ja, ja. Varför samtidigt?